Så ska det filmas. Janne! Fota! Fort! En svår övning är att stanna. Ja, Janne! Ja! Ska kolla om det går även med bredvid. Nej. Det är ännu roligare. Ställa på. Jag ställer här borta. Bra musikmission. Det är ingen KTM, Janne. Ja, här så bra. Det känns som att den där bilden kommer bli likad på din Facebook. Är det okej hastighet? Ja, är det okej? Stämmer bra. Ja, det är svårt att fram och veta. Så. Kör växel i. Favoritskämtet. Stödet ser ut, så det är bara att titta över den. Oj! Är det åka eller igen då? Nej, vi ska åka alldeles. Okej. Det är ju alldeles nära fikastället. Samtidigt. Target situation.